Vi köper en liten makeup mecca video. Jag har ju köpt såna mystery bags eller små påsar och sådär. Så jag har lite att testa. Här och så har jag ju lite som förut som jag inte har testat på ett tag. Men det blir ett fullt ansikte av makeup mecca. Och jag har ju en liten palett också. Så den fick jag ju också med i en sån här påse. Eller bag, Mr. Bag. Nu ser jag att jag fortfarande rörde ansiktet alltså. Helt sjukt. Men ja, det är bättre. Och alla produkter jag pratar om i videon länkar jag i beskrivningen. Om ni vill se, eller se, kika närmare på dem. Jag har två primers. Eller ja, det är en glow booster och en gel grip primer. Och jag tänkte, jag är ju inte så här att jag är jätte glowy. Men jag tar den här, så visar jag fel håll. Jag tar den här, gel grip primern. Ja. Och innan har jag bara gjort min hudvård. Ja. Kan inte säga så mycket, vi får se om sminket sitter kvar. Men den känns lite kladdig. Gör den. Då lär det väl fastna. Och eftersom jag har har lite orenheter så vill jag ju täcka dem. Och det brukar jag alltid göra. Först under foundation. Brukar jag. Då har jag ju två concealer. En har jag haft förut. Och en har jag... Den har jag haft förut. Det är deras Creamy Covering Concealer. Och då, den hade jag innan också för att täcka liksom orenheter. Den tyckte jag var bra. Men jag har inte testat den här Daily Silk. Så kanske köper den då istället. Jag har ju även Daily Silk Foundationen här. Som jag har testat förut. Färgen var kanske inte världens bästa match. Men jag tänkte att... kanske skulle testa den igen. Jag fick lov att gå och blöta en svamp. Och det är också Makeup Meccas. Jag har provat någon svamp från Makeup Mecca. Och jag tycker de är bra. Vi får se hur den här Daily Silk är i färgen nu då. Nej, jag ska ta på concealer först. På mina orenheter. Daily Silk Concealer. Och jag har i färgen Shell på den här. Och det är en sån pip-grej. Då lägger jag ut lite på handen. Så tar jag en liten pensel och duttar på. Oj. Jag tog lite mycket på hakan. Men den var ju väldigt så här, alltså, krämig. På något vis. Svårt att förklara, men... Den täckte ju, ja, jag har råkat ha lite för mycket paka, men och sen får ni ju tänka att jag är ju ganska röd i hyn. Så när jag tar på mig foundation blir det liksom, det är så en jäkla skillnad. Om rödheten inte hade varit så här så hade det nog inte sett så konstigt ut. Jag duttar ut med svampen istället. Det är liksom när jag... Jag får ju typ normal hudton med foundation och sådär. Det var Daily Silk, ja, på det här viset. Det täckte ju ganska fint. Det är liksom alla, vad heter det? Ja, men typ finnar och sånt där försvann ju ganska bra. Och jag duttar ju lite på rödheten också, så det var ju bra. Foundationen har jag också i färgen Shell, såg jag. Vi får se hur det här blir. Jag är ju ganska blek i övrigt och röd i ansiktet. Så det kanske blir bra ändå. Och den här köpte jag i höstas, tror jag. Och då var den... Jag var ju lite brun i ansiktet. Och då var den ganska ljus. Men den kanske är väldigt bra nu. Ja. Vi får se. De brukar ju kunna bli lite mörkare också när... De liksom torkar ner.
Och jag gör ju allt det, alltså foundation på ögonbryn och på läpparna och allting. Jag är kvar i det gamla, så här. Eller jag kanske inte orange, men jag är kvar i det gamla goda tiden. Nej då. Foundationen, nu är i mitt ljus här. Eller mitt ljus. Ja, det ser fin ut. Och det är... Jag kommer ihåg sist också, liksom, jag tyckte om hur den såg ut på huden och hur den kändes. Men att då var den för ljus. Nu är den ju faktiskt okej i färgen, tycker jag. Så då kanske jag kan använda den igen nu då, innan jag blir brun. Yay! Nästa. Alltså jag gör ju aldrig någonting med mina bryn. Jag har sett på senare tid att jag skulle behöva gå till någon som får vaxa dem, för jag har såna här jättetunna ljusa hårstrån. För jag får liksom inte tag allt med noppen. Noppen. Pinsetten heter det väl. Här. Jag har även en brow gel. Den har jag testat och jag tyckte inte om... Jag vill inte... Ja, nej jag vet inte. Så jag tar väl lite vax och sådär. Eller, och sådär. Och drar upp dem lite. Eller drar upp dem, borstar ut dem med lite vax. Det är ju när jag testar den här då, som jag såg. Bara, shit, jag måste göra någonting med mina bryn. Och sen att jag har liksom, ja. Det är nog kanske sen jag haft så mycket problem med hyn och liksom allergichocker eller vad det nu har varit. De är liksom glesare på något ställe. Det är som här mitt i och här. Det är som att det inte har kommit något, eller växt något hår där, eller tappats eller något sånt där liknande. Och jag brukar aldrig borsta upp mina bryn här heller. Så då jag bara, gud, de är stora. Färgen då tar jag den här ljusa och bara fyller i lite med en pensel där. Där det behövs. Där det är lite hål. Alltså jag kollar och kollar och kollar på makeup-artist-utbildningar. Jag hittar flera stycken. Och jag vill, jag vill, jag vill, jag vill. För jag har min plan. Men på grund... ekonomin säger ju nej. Det kanske går uppfyllelse någon gång. Jag har ju... Jag vet vad jag vill. Lilla brynpaletten i alla fall, som heter All in One Eyebrow. Eyebrow palett. Och jag gillar ju att göra basen först, speciellt när jag filmar, därför jag tycker det är lite jobbigt med min hy. Så jag vill gärna dra på mig ett ansikte. Jag kommer lägga på mig lite bronzer nu. Och då har jag också Makeup Meccas krämbronzer. Den älskar jag. Det är första krämbronzen jag testar. Jag har alltid varit för puder. Men älskar den här. Skitbra, tycker jag. Lätt att applicera och ja, bara bra. Bara bra, tycker jag. Så den tar jag lite. Och jag har hittepen på den snart. Jag ser den. Det är liksom, det blir jättefin färg. Och ja, den där gillade jag extremt mycket. Ja, det var den. Den bländade ut till att, och nu tar jag bara på tusen och, eller tusen, svampen. Och bländar ut så här. Det gör jag typ varje dag. Asbra. Och fin. Jag har ingen highlighter ifrån dem. Nej, det har jag inte. Nej, men då. Rouge i alla fall. Då har jag... Nej, just det. Den här är ju skimrig. Det behövs ingen. Då är det deras mineral... vad heter det? Mineral blush. Mineral skimmer blush. I Heartbreak Breaker. Jag provar den här om dagen. På min TikTok. Var det TikTok? Ja, det kanske det var. Och ja, den var fin. Och
skimrig, så det behövs inga highlighter. Får ta den här. Jag brukar, när jag tar på så här på penseln, gör jag så här. För jag vill inte ha så jättemarkant blush. Utan liksom bara en liten touch av det. För det... Ja. En liten touchis. Och den här var väldigt fin. Den är lite peachy. Den är lite peachy. Lite vårig och skimrig. Så som ni ser, man behöver ju liksom kanske inte någon highlighter nu. Direkt. Eller det beror ju på hur mycket man vill ha. Behöver med svamp lite grann. Svamp igen. Då går vi in på ögonskuggspaletten och det är Bumblebee Eyeshadow Palette. Jag har länge velat testa Makeup Makers ögonskuggor, men jag har inte gjort det. Jag har hört att de är bra. Men här är i alla fall färgerna. Jag tar bort resten kanske. Här är de. Lite olika färger. Vi får se vad jag ska göra. Men jag tar bara en fluffy. Och så kommer jag lägga den som heter Sweetie här nere. Kommer jag nog lägga längst upp. Sweetie längst upp bara lite. Fast den blir, ser ni, det är den här ljusa. Den blir lite mer typ gulaktig när den kommer på. Eller gul-orangeaktig liksom. Den ändrar färg. Nästa, då tar jag nog den här som heter Nektar här uppe. Så den använder jag först och sen den. Så lägger jag nog den lite så här då. Ytterkant skulle jag säga. Gick jag lite baklänges väg, men det kan man väl göra ibland. Man kan göra lite olika. Vad man tycker och känner. Och det är liksom, jag har ju inte gått någon utbildning för makeup. Så jag vet inte vad som är rätt fel. Jag blir inspirerad då när jag tittar på andra som gör så fint. Och så vill jag testa själv. Och jag har blivit lite duktigare på att dra upp sminket liksom. Ännu högre. Som jag kanske inte gjorde innan. Det är väl när man bara är van med att gå med mascara på liksom... Ja, hela dagarna så blir det ju lite skillnad. Men det är ju som när jag testade Essence. Ja, i videon för det här. Då gjorde jag ju till och med ett colorface. Första gången. Och det har jag... Jag bara, nej, jag kan inte. Men det gick ju ganska bra ändå, tycker jag. För var första gången. Ändå. Så länge. Enligt mitt tycke så tycker jag de ser fina ut och bländar det fint, ramlar ner lite grann, men ja, det
Nej, jag tänker om. Så länge. Eller, än så länge. Eller hittills, kanske heter det. Tänkte om man ska köra den här guld här inne. Vad tror ni om det? Det tror jag. Undrar om jag ska ta den här som heter mörkaste som heter Be Nice och bara lite här ovanför fransarna och testa. Så då tar jag en ögonbrynspensel. Det är liksom bara för att få en liten en mörkare touch här. Längst ner. Jag vet inte om ni ser det, men ja, bara ett litet streck. Ska jag ta det? Eller hur ser det här ut då? Nej, jag tar det guldiga. Guldiga. Nu klättrar jag av mig på byxorna. Vad ser jag? Jättefin. Får se, jag har lite långa naglar. Jag ska prova om det går med en liten pensel eller om det är kört. Det går väl med pensel, men nej. Det är synd att jag har lite långa naglar där då. Så får det bli. Och sen är det... Gör lite underrätta på mascara. Så, då var ögonen klar. Jag kan släppa ut håret nu. Jag har en... Ta och så. Så. Jag tror faktiskt inte ens att jag kommer behöva nå pudern. Alltså för att sätta basen. Kanske lite så. Vi får se. Till läpparna i alla fall har jag ett läppglans här. Då är det deras Game On Gloss. Det kanske kommer en hel del väg snart. Med Makeup Mecca. För jag tycker... Makeup Mecca är ett billigt och roligt märke. Här finns både bra och dåliga saker. Precis som jag tycker det är kul att prova Essence. Det är också ett kul, billigt märke. Jag har inte råd med de här. Alltså, jättedyra märkena. Tyvärr. I färgen Level Up. Så den tar vi på. Oj. Så. Ser apparatkartan ut. Och ja, som sagt, jag har foundation på läpparna jämt, ja. Men nu. Jag kommer ihåg i tonåren hade jag alltid läppglans. Jag var helt galen i läppglans. Men nu är jag så här. Nej, inte ens läppstift. Jag har läppbalsam. Typ. Speciellt nu på vinterhalvåret. Jo, men det känns bra på läpparna. Alltså på min tid när jag var tonåring, då var läppglanserna plastiga och klistriga. Och jag har faktiskt provat sånt läppglans igen. Eller ja, när jag provade någonting förut, då var det liksom väldigt gammalt läppglans som förut till. Men ja. Det är lite sött. Det var fin färg, var det, tycker jag. Vet inte vad ska... Ja, typ lite brunaktig, men när den kom på läpparna så var den ju... Ja, lite nude, brun och inte passa sminkningen. Jo. Och det kändes väldigt behagligt på läpparna. Inte sånt här klistrigt läppglans från förr i tiden. Det var i alla fall lite Makeup Mecca-produkter.
Och nu har jag fått prova en palett från Makeup Mecca och jag tror jag ska köpa hem lite fler. Jag vet inte om de säljer den här längre. Men det kollar jag upp. Jag länkar ju om den finns. Om den inte finns så kan jag inte länka. Men, och lika med läppglans och sånt här. Så jag länkar ju såklart det som finns. Ja, men... ja, vad ska jag säga? Det jag har testat på ansikte och ögonskuggorna och sånt från Makeup Mecca nu då. Det är liksom... Nej, ingen negativt, inget konstigt att säga. I så fall har jag sagt det under tiden. Men ja, det är väl primern som jag... Alltså jag kan ju inte svara på den. Eller, jag lär ju se om inte foundationen lossnar eller så. Typ. Hoppas ni tyckte om dagens video. Har ni några frågor eller någonting? Eller bara vill säga hej. Så kommentera nedan. Och... glöm inte att prenumerera, så ses vi i min nästa video. Hejdå!